Hur många här gillar prolog? Och hur många här gillar live? Och hur många här gillar 20-tals live? Tänk dig att kliva... Tänk dig att kliva in i ett 20-tals kasino. Du har de här fantastiska kläderna på dig. Och du känner att nu ska jag utforska lite hemligheter. Jag ska kanske göra här stora affärer med maffian. Eller kanske bara spela lite poker. Det här, det är Clips Casino. Livet, där du faktiskt får chansen att spela maffia, hemlig agent. Eller den där kanske mystiska personen i hörnet ni alltid drömt om att spela. Vi tror på en vision att skapa en cool 20-tals miljö. Av ett kasino. Där vi helt enkelt gör, vi drar in lite pokerbord, roulettebord och en hel del cool rekvisita till det här. Och över 100 personer har redan visat intresse för den här idén. Så om du också vill vara med, att följa med den här idén att utforska 20-talet med oss, eller det glada 20-talet med oss, följ med redan idag. Kom fram till mig redan efter det här och spåna på din roll. Så anmäl. 21 juli, mina vänner. Då är det dags. Då kör vi.